Nu ska vi se. Yes. Martina, vad sa du för temperatur? 160. 160, taget. Hallå! Hej! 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 Vad gör du för något? Nej men alltså, jag tänker vi måste fritera. Vi friterar ju för lite grejer, har du inte tänkt faktiskt på det? Jo. Ja. Och jag skaffade... Vi har aldrig använt den här fritösen tror jag. Den här har vi aldrig använt. Det här var ju en av mina julklappstips när vi gjorde lite videos här innan... Ja, innan jul. Mm. Fan vad dålig. Men grejen var så här, sen såg jag någon snubbe som la ut att han hade friterat potatisskal. Och det såg ju... Skalen? Ja, jag tyckte att det såg ganska nice ut. Man har ju bara sett, alltså vissa behåller ju skalet på, men just att bara köra skalen känns ju en ny nivå. Jag vet inte, är det för ambitiöst? För grejen är någonstans så här, att om du köper tvättad potatis idag, som de flesta gör, vilket bara, det är ju sjukt eftersom att det är jorden som skyddar potatisen på lång sikt, men... Strunt samma, vi köper tvättad potatis. Då är ju skalet ju rent liksom. För det här är ju inte, skalet är inte någon form av magisk barriär som suger upp alla gifter och sen går inte det in i potatisen. Skulle det ha funnits några gifter, då finns ju det hela potatisen. Så det spelar ingen roll. Det här är lite jord. Men det är framförallt det är mycket smak. Så då kan man ju slänga det här. Men varför inte då liksom bara slänga ner lite vatten om man har gjort skalat mycket potatis och så friterar man det. Och då när jag har liksom skalat potatis för att ta hand om skalet, då måste vi ju göra någonting med potatisen också, eller hur? Ja, det är klart. Ja, det är klart. Så det här är... lite trevliga pasta-strimlor. Men här är också en grej av vårt menageri av utrustning som vi alldeles för sällan använder, Andreas. Det här är ju en mandolinsvarv. Eller typ en svarv. Ja. Så den här är ju plast. Det här är väl en benrinner. Det här är inte liksom superversionen som Rickard på Kitchen Lab försöker få oss att köpa som hyvlar i ark, utan här sitter det liksom tre olika typer utav järn. Det finns tre olika bredder på de här. Och sen så får man trycka lite så här, och sen när man snurrar, då får man ut såna här. Aha. Så långa liksom, så långa trådar. Och det här är ju svinfint att ha i en sallad med typ rödbetor, med rätt. Sticka. Ja, och nu gjorde jag de här lite grova då för att det är potatis och vi ska kunna fritera de här. Så du tänker, ska vi testa att fritera såna här knyten också och se hur det blir. Och hur varmt har du oljan där? Mm, här har vi haft en lång överläggning i in-house och kommit fram till att 160 grader är det absolut optimala. Det finns ju alltså 300 000 olika idéer kring vad som är bra. Säkert är det många som tycker att man ska fritera två gånger. Men vi har kört i... Var det rapsolja? Ja. Rapsolja. 2,2 liter. Satt den här på 160 grader och så får den här värma upp. Medan den här blir varm. Det här är ju en DeLonghi fritös. Den kostar fan inte så mycket. Men det som den har som jag tycker är genialt är att den har en liksom en pip här. Nu ska vi se. Öppnar vi den här. Whoops. Ja, här sitter en pip och den ska man ju inte öppna nu då, för nu är oljan het. Men när oljan har svalnat, då kan man bara dra den här åt sidan och sen så tömmer man ur oljan med hjälp av den här pipen. Då blir det inte så jäkla grisigt, det tycker jag är trevligt. Det är smart faktiskt. Men är den bra den här fritösen? Ja, de säger att den ska vara bra och jag har hört folk som säger att den är bra och prisvärd framförallt. Så här ska vi fritera potatisen i den här. Så va. Potatisen består ju av jättemycket stärkelse och ett av knepen för att få den här då krispig, det är att man lägger den i vatten ett tag. Det här är metod nummer ett. Men ja, du ser hur det här vattnet ser ut. Här har potatisen legat. Ser du hur grumligt det är? Mm. Det är liksom stärkelse. För vi vill ju få den här så frasig som möjligt. Men här, det här är också så här internettips. Här har jag tagit vatten och så har jag hällt i äppelcidervinäger. För då ska den bli krispigare. Det här är lite som när folk kokar ägg i vatten med lite ättika i. För att de menar på att äggen blir lättare att skala. Jag vet inte fan om det stämmer så mycket. Men jag tänker, varför inte? Vi testar. Här är ju, potatisen ska ju inte få smak av vinägen här i. Fast den ligger i ett vinägerbad. Vilket jag kan tycka är lite konstigt. Kan det vara ett par liter vatten och en deciliter äppelcidervinäger? Och så har vi gjort samma sak här med skalen. Så här ligger de i vinägervatten. Och sen har jag också gjort såna här champinjoner. Därför att det är det som blir liksom restprodukten utav ja. Den här. Nu fattar jag. Då blir det såna små champinjoner. Åh jävlar, den var varm. Det var konstigt. Så de ligger också här i vatten. Så ska vi testa och fritera dem.
Vad har vi mer att säga? Jo, där bakom så står ju den här Excalibur igång. Därför att när man stoppar i grejer här i, det är inte skitbra att ta någonting direkt upp i vattnet. Det rinner massa vatten om. Och så häller vi ner det i oljan. Vad händer då, Andreas? Du fräser det väl? Alltså, ja, då stänker det ju vatten och het ånga överallt. Så det här måste vi liksom få lite torrt. Och då tänker jag, vi sätter den här livsmedelstorken. Alltså, det jag vill ha sagt med den här videon, det är typ så här gör vi om dagarna. Och inte alltid så filmar vi det, för det är inte alltid det blir bra. Och jag har ingen aning om hur det här kommer att bli. Men man måste liksom testa sig fram. Är det här en rimlig metodik? Det skulle det kunna vara. Så vi tar upp de här, kolla. Det här kan bli bra, eller hur? Ja, verkligen. Det här kan bli riktigt bra. Lite nudelform. Ja, men eller hur va? Och jag tänker också så här nice till fredagstacon. Att vi frittar de här nu. För det är som man säger, om man är lite cool. Mm. Och det är, ja, det är så långt ifrån som man någonsin kan vara. Men vi friterar de här och sen så ska vi, har vi på lite potatis på dem. Kan inte det vara en kul idé? Potatis? Ost. Jag menade ost. Jag ställer in dem här inne. Nu får de här stå här inne och torka. På ungefär 35 grader, 40, så de blir yttorra. Och det kommer att ta dem, vadå, kanske en halvtimme. Så gör vi samma sak med potatisskalen. Det känns kanske lite väl ambitiöst. Skulle man inte bara kunna ta en ren handduk till potatisskalen? De kan man ju mosa ihop. Du, den här är redan varm. Va? Det här är bara vinägerpotatisskal. Det ser verkligen ut som champinjoner. Jag lovar att det finns någon TikTok-video som visar hur man gör de här på ett skitbra sätt. Mm. Vi lägger dem åt sidan lite så länge. Så, du, vad gillar du för typ av friterad potatis? För typ av? Ja. Du vet, jag kan gilla sån här pommes som är räfflade. Oh. Det är gott. Men beror det på att du och jag ändå, fast vi skiljer oss ganska mycket ålder, tillhör lite Sibylla-generationen? Ja, kanske. Man fick det där jag tänker nog de som Sibylla pommes. Ja, och så fick man dem i en papperstallrik. Ja. Och så fick man med en transparent plastgaffel där ena kanten var en kniv. Ja, ja. Om man inte var tillräckligt snabb så fick man grillkrydda på dem också. Ja, just det. Ja. Där jag kommer ifrån, där gillade vi grillkrydda. Okej. Okay. Mm. Men du ville ha halv och halv, berättade du. Det är så här typisk regional grej, va? Hälften, hälften. Ja, alltså du vill ha hälften... pommes. Ja. Hälften potatismos. Ja. Men ja, det tror jag är en grej lite överallt faktiskt. Ja, okay. Det är inte bara i typ Västervik. Hörru du, nu öppnar vi den här fritösen. Här är poängen, det sitter ett bra filter här uppe. Den rör sig lite, man skulle behövt lite mindre glatta tassar. All right, så stoppar vi den här så här. Det här är inte ett test utav fritösen nu. Fast det är ju på sätt och vis. Så här va. Kolla, nu händer ju ingenting. Nej. Men om jag trycker in knappen här uppe på handtaget. Mm. Och vrider ner. Vad sa du? Du stänger ju locket först. Så slipper du att det skvätter. Alltså, fy fan. Du, ibland undrar jag, det enda skälet att du och jag inte har bytt plats, det är att jag är så dålig filmare. Nej, det vet jag inte. Okej, nu fäller vi ner här. Här står det, pommes. Ja, just det. Det står lite olika tips här. Nu fäller vi ner här. Ja. Här fräser det på. Nu slipper vi stänken. Det luktar lite här, men det luktar inte så fasligt. Det ska ju sitta ett filter här uppe, vilket underlättar. För att vi har inte så mycket till köksfläkt här inne. Hur länge tycker du de ska ligga här i? Det vet jag. Borde vi ha tajmat det här? Vem är receptansvarig? Ja, det är du. Jag vet inte. Jag skulle vilja hitta ett bättre typ av papper som har längre ark. Sånt här som har så här långa ark. Just när man ska dra av chokladformar. Det är bara nästa mission. Nu börjar det se vettigt ut. Så jag tycker att det ser lite... Jag tycker att det är lite tunt i färgen på den. Kan du inte hålla med mig? Kolla. Ja, men det vill bara köra på. Ja. Ja, okej. Okay. Ja, den får gå 2 minuter till. Okej, okay, du, nu är de klara. Kolla. Oj, oj, oj. Gyllengula, va? Jättefint. Ja, det här ser jättefint ut. Skaka av lite olja. Och så bara... Det här var ju inte så illa. Fan vad fina, de puffade upp sig lite också. Ja. Så har vi på lite salt. Kolla nära på dem, se att de har liksom puffat upp sig som tång. Ser du, det är som luftblåsor i dem. Då testar vi att köra i det här. Här har vi nu... De här. Det här ska bli spännande. Det här är som när man ska reda ut julbelysningen.
Så... Lite så här. Jag kommer orka göra här en liten stund till och sen kommer jag bara slänga i allt annat. Bara skit i det här. Så där va. Nu sänker vi ner det här. Och så lägger vi på locket. Fast i omvänd ordning. Okej, jag öppnar den här igen. Ja, vet du vad? Fan, vet du? En grej. Den här har ju levererat skitbra. Men om jag trycker in den här, då vill jag att locket ska åka upp. Ja, just det. Och kolla här nu då. Det här börjar ju se lovande ut. What the flying son of a gunster. Det här vart ju spännande. Behöver den gå mer? Nej, den här ser ju färdig ut va? Mm, den är ju inte helt jämn, nej, men fan, vi är ju inte Noma liksom. Nej, vad roligt! Jag vet att... Det blir väldigt snyggt ju. Det blir väldigt snyggt. Mm. Och jag vet också att alla så här fancy, duktiga, riktiga kockar, de gjorde det här som garnityr på sina restauranger för 15 år sedan. Mm. Och nu har vi upptäckt det här. Ja. Men det är lite så vi jobbar här. Ur ett hemmaperspektiv, hur schysst är det inte att lägga upp det här liksom ovanpå maten? Men slut! Jävlar vad det låter. Vi saltar de här lite, eller hur? Mm. Mm. Här skulle jag vilja haft på någon sån japansk furikake. Du vet, såna japanska kryddor med lite alger och grejer i. Det hade varit skitsnyggt. Men vet du vad jag, vi lägger i de här svamparna också, samparna, så friterar vi dem också. Mm. Var det också... kända kockar som nej, som la det här inte maten. Så mycket. Men du, overall så var det ju skitsmidigt att man kunde stänga igen och sen så fälla ner dem och så behöver inte stänka ut en massa. Det gillade jag. Sen att det inte luktade så mycket. Ja, det var coolt. Du, Fågelbo, vill du testa? Ja. Det här är ju bara en hyllning till den kända arenan Fågelboet. Vart är det? Inte en aning. Huvudarenan i det OS som just nu pågår. Du. Pågår OS nu? Okej, okay, vi... Mm. Jag måste inte... Vad sa du? Otroligt svårt att äta. Ja, alltså... Det här behöver kryddas upp mer. Okej. Okay. Mm. Alltså, känner du? Mm. Det här var kul. Och det var lite lacho. Och det var lite så här roligt att lägga fram. Men det var inte så gott. Nej, inte så här, nej. Nej, det måste vara någon kryddning på det eller så. Eller att det du måste... snackar om ost. Tror du på det här fortfarande? Jag vet inte. Jag kan tänka mig kanske västkustsallad. Jag tänker så här, och nu blir det här en annons på en gång då, men... Dels kan jag tänka mig, det här är en brittisk maltvinäger. Den köpte jag förut. Det tror jag är svingott att ha på. Det här är en sån här riktig fish and chips-vinäger. Martina? Ja. Please come and try. Mm. Det var den där den låg i också, va? Nej, det var vanlig äppelcidervinäger. Den här är lite för bökig att hitta. Den här har jag köpt av någon sån här brittisk matbutik på nätet. Mm. Var det det? Och var det för mycket vinäger? Mm, ja, men jag fick bara en tugga som... Låt säga att vi tar väskussallad. Som är liksom, det här är ju en bra allround mat så. Liksom om man ska ha... Den här videon är numera i samarbete med Matgeeks röror. Mm. Men, och sen så, liksom, så har man lite krisp på så här. Är det där liksom när du är ute och demar såser i butik? Då lägger du på en sån där och bara gapa. Kommer flygplanet. Tycker du att det ser för mycket ut? Ja, det ser lite mycket ut. Men kör det. Okej, det som är häftigt med den här det är att den bidrar med konsistens. Det blir lite krisp. Svingott att bara smula över någonting eller som i det här fallet bara få någon krispighet tillsammans med den här guckiga röran. Det är ju skitnice. De här chipsen, de var ju svingoda att äta bara som de var. Mm. När jag jobbade med lite britter förut, vet du, deras favoritgrej att fritera var de. Det var Mars bars. Så de frös ner Mars bars, doppade dem i frityrsmet och så friterade de dem. Så de fick liksom en frasig frityryta, ungefär som friterad banan på så här Kina-restauranger. Mm. Fast det var en Mars bar inuti som var typ halvsmält. Alltså det var så sjukt gott. Det kanske vi borde testa. Vad är det vi vill ha sagt med det här? Friterade potatisskal, överskattat? Nej, tvärtom. Svinbra. Friterade potatisslingor finns lite att jobba på här, men ett fint garnityr och lite kul med lite krisp. Mm. Ungefär så. Friterade svampar, det vet vi inte än. Nej, det vet vi inte. Det blir en liten cliffhanger. Uh-huh. Om du... Ja... Vi gör så här att du lägger ut den kolla. Här på... Ja, men alltså, jag... men det här ser lite lovande ut. Jag gör så att jag kan väl lägga ut en bild på mitt Instagram-konto. Någon story då. Där heter jag Johan Hedberg. Mm. På hur de här blev.
Och så tänker jag att jag vill ha tips på vad ska vi fritera mer? Vad är liksom, ni får inte missa att fritera det här. Så vi får lite nytta av den här. Jag har gett mig fan på att i år ska vi inte köpa så mycket ny utrustning. Vi ska däremot använda all den som finns här. Ja, det var väl ungefär det. Så här kan det se ut när man ska testa ett recept och så råkar det bli en video. Ja. Det var väl kul. Fan, ni skiter ju det här, va? Ja. Nu vill du ha en sked, eller hur? Ta en rejäl. Du har någon krydda på den, men du har ju massvis med krydda. Räka, dill...